Men hur går det då? Hur kör man OTTO? Och har du tagit vägen? OTTO! Det bästa här i världen! Ratten var klapp och det hade börjat komma. Men det struntar i liv för vi skrattade ofta. Ja, OTTO! Var faller vi nu? Jag köpte dig när jag var 18 år till 2. Det är ofta.